Hej, tack så mycket för att jag fick komma idag. Det ska bli väldigt roligt att få dela lite av det jag gör med er. Jag har en ovanlig bakgrund, jag är läkare från början. Och om ni vill träffa alla kvinnliga läkare som jobbar med investeringar så har ni gjort det nu. Men jag tycker att det är viktigt. Vi har en intressant take på branschen. Och mitt intresse för investeringar började faktiskt privat. Och nu har jag förmånen att få arbeta med det på heltid. Jag har en bakgrund lite inom forskning. Jag har även partner i något som heter Puls Invest. Ni kommer få höra om Acko Kort senare. Det började ju där. Men nu för tiden så är jag på Almi Invest. Där jag arbetar framförallt med life science-bolag. Då. Jag tänkte börja med att nämna att Almi Invest, vi saminvesterar mycket med privata investerare. Så några av er har kanske arbetat med oss. Vi har ungefär 400 portföljbolag hos oss fördelat på 8 kontor och förvaltar ungefär 3 miljarder. Just våra kontor har ett upptagningsområde på bolag från Västra Götaland och Halland. Jag tog med mig några kompisar som jag tycker väldigt mycket om. Som ska få hjälpa oss att guida oss igenom den här kvarten. De är bra för att de representerar mycket av det som man kan fundera på. När man tittar på läkemedel och andra life science-investeringar. De representerar det här att man kanske måste vara lite modig ibland. Och det är bra med ett stort mått av tålamod. Det är viktigt att förstå hela processen och marknaden, men också hålla ett öga framåt och förstå vad som händer framöver. Och sen kanske det viktigaste tycker jag, investerar man i life science så ska man se till att man har med sig antingen sina kompisar eller kompisar till bolagen i portföljen så att man har några stycken. Jag tänkte att vi kan börja här med det här med att förstå processen. Och även vart man är på väg. Life science är som ni vet ett jättevitt begrepp. Och det innefattar väldigt många olika vetenskaper och subsektorer. Och det som är spännande nu är att de sätts ihop och så bildas det nya forskningsområden och nya bolag. Och just den här korsbefruktningen gör landskapet väldigt spännande tycker jag. Om man funderar på vad som skiljer just life science-investeringar från många andra så är det ju den otroligt höga utvecklingsrisken. Och med den så kommer det också väldigt stora kostnader framförallt för utveckling. Och det i sin tur kräver då både tid och pengar. Eftersom man ska använda de här produkterna, tjänsterna och så vidare på människor så finns det väldigt höga säkerhetskrav. Och det handlar både om att ta sig igenom studier på rätt sätt i rätt ordning med rätt endpoint som vi gärna säger. Det vill säga att man mäter rätt saker. Men också krav från regulatoriska enheter, myndigheter, läkemedelsverk, europeiska agencies av olika slag. Så det är mycket att förhålla sig till jämfört med andra där man har liksom den andra änden skulle jag vilja säga är kanske en konsumentprodukt. Där det är mer marknaden som styr hur det tas emot. Här måste man fundera på ganska mycket saker. Det sista som är väldigt speciellt är just att eftersom man ska ta sig igenom så mycket punkter så har man en värdeutveckling på de här bolagen som inte sällan ser ut lite så här. Så när man klarar ett steg så får man en höjning av värderingen. Och så ser det egentligen ut vid olika sådana här milestones hela vägen från forskningsupptäckt tills man kanske gör en marknadsintroduktion eller en post-market surveillance, det vill säga tills testar hur ett läkemedel fungerar efter det har nått marknaden. Därför får man ha lite tålamod. Och då är ju Skalman ett bra exempel. Han är ju duktig på det. Det som tar längst tid är ju läkemedelsprojekt av de här. Oftast en del biomaterial kan ta sin tid också. Men när det är hög teknisk höjd och mycket regler så tar projekten lång tid.
Det här är en sammanställning av hur läkemedelsbolag gör sina utvecklingar. Och då får man nästan räkna med att det tar 15 år från de första faserna till de senare de är på marknaden. När man pratar tidiga bolag som vi kanske ser här omkring, privata små läkemedelsbolag, så kan man ofta göra det här mycket, mycket snabbare genom att navigera på ett bra sätt. Men som investerare ska man ha med sig att går man in i läkemedlet så ska man nog vara beredd att hänga med ett tag. Jag hade förmånen att gå igenom rapporterna från 2018. De har kommit nu, de flesta sammanställningarna, på vad som händer med kapitalet globalt. Och det tänkte jag dela lite mer. Datan som jag visar nu då, det är ju framförallt investmentbolagen. Men även en del publika data på privat kapital. Och det man ser är ju att värderingarna fortsätter att gå upp jättemycket inom det här. Tidiga bolag har gått upp 40% i värderingar. Sena bolag har gått upp 152%. Så det finns en hype kring de här bolagen, tolkar jag ut ur det här. Men också en stor tillgång på kapital som gör att både att bolagen klarar sig till en sen fas. Men också att folk är villiga att investera och driver upp priserna. Det investeras mycket kapital. Här har vi siffrorna. Nu ska vi se. Så där. 6,5 biljon, det är amerikanska dollar då, jämfört med 4,3 2017. Så det, man ser det jätteförändringar, mycket kapital som går in. Och även när man tittar på listningen av bolag globalt så har det gått upp 20% antalet listade life science-bolag. Vad som är intressant då, cancer fortsätter vara det mest intressanta bolaget som attraherar absolut mest kapital. Nervskador och olika typer av neurologiska sjukdomar och även infektionssjukdomar drar ihop mycket kapital nu. Och det är nytt och det kommer och det stämmer rätt bra och väl med även satsningar som görs från olika regeringar och ministerier på olika håll. Och även som ni säkert känner till när rädslan för att... för att få antibiotikaresistens och så vidare. Och det ska jag säga, det är inte bara en rädsla, det är verkligen ett reellt hot. Så jag är väldigt glad över att se att man satsar på den här typen av projekt. VC-bolagen, de gillar att gå in i det som kallas för first in class och best in class. Och det egentligen betyder är att istället för att göra små förändringar i sina substanser som kanske är projekt med lägre risk, så vill man hellre satsa på stora projekt där man helt förändrar terapin istället. Och det andra vi ser är att det är färre förändringar inom det som kallas för immunoterapi och cellterapi och genterapi som har varit det som har dratt mest kapital de sista åren. Så nu verkar det som att en liten svängning är på gång där. Jag vet att vi ska få lyssna på mer om digital hälsa sen, men det är svårt att inte nämna det för att digitaliseringen av vården och hälsovården är ju jättespännande och det händer nu. Och ni ser här att det sticker ju exponentiellt här, så det är verkligen nu det händer. Och det gör också att det kommer in nya storbolag inom den här sfären som inte alls har funnits där. Så den största investeraren i life science i år är ju Google och deras olika investmentbolag som siktar på life science. Amazon är jättestora också. Så branschen förändrar sig med det här tekniska steget som vi tar just nu. Det här är det mest spännande just nu och jag är väldigt glad att få visa det för er idag. AI kommer och nu händer det. Man har inkluderat det i lite olika typer av projekt. Framförallt så använder man det när man försöker screena för att ta fram nya läkemedel. Det är väldigt experimentellt än så länge, men där kommer det hända jättemycket med att få fram rätt kandidater snabbare, tror jag. Och även det här med bildtolkning. Då finns det faktiskt studier nu där man med bildtolkning med AI har fått lika bra eller bättre resultat som när läkare tittar på det. Inom vissa smala stolpar förstås. Men det är ju förstås en game changer.
Och det sista som jag måste säga att jag personligen var väldigt förvånad över är att det området inom AI där det investerades mest förra året, det var life science, som ju inte har varit ett typiskt AI-område tidigare. Vi berättade att det kan vara bra att vara lite modig, och anledningen till att inte Bamse fick vara modig är för att jag tycker Lille Skutt är lite modigare, för att Bamse kör ju på, men jag tror att man ska vara Lille Skutt om man håller på med det här, för att han ser ju riskerna, han är ju duktig på det här är farligt och där kan det gå tokigt och sådär, men så gör han det ändå, och det tycker jag är rätt sorts modig om man pysslar med det här. Man ska försöka lista ut vad riskerna är, hur man förhåller sig till dem, hur farligt man tror att det är. Och sen om man landar in i att man är bekväm med det, ja, då får man väl vara modig och köra på det. Och jag tänkte visa den här, den kallas Drug Discovery Funnel. Och den demonstrerar att av 10 000 läkemedelskandidater som är här, så är det faktiskt bara en som når marknaden. Och det beskriver ju risken i det här. Och det är väldigt viktigt då, för att knyta an till det så tidigare, och försöka förstå sig på alla de här stegen som läkemedel ska igenom. Sen ser det här väldigt olika ut i andra typer av life science-projekt. Men att vara modigt riskmedveten är nog viktigt. Jag vill också visa vad som händer på den svenska marknaden. Det här är tyvärr 2017 års siffror, för jag har inte sett 2018 än. Men det här är svenska bolag som har introducerats på börsen. Och det man kan konstatera ur det här är att ungefär hälften går bra. Där har de positiv stock price och de andra har gått ner. Så det gäller att träffa rätt och ta sig en ordentlig funderare, för det är 50-50 då, hur det går för dem. Och sen det sista är, låt dina investeringar ha lite kompisar. Antingen om man vill investera tillsammans och ha någon att bolla tänka med. Och det är mycket så, vi arbetar inom Malmö Invest. Men framförallt så tycker jag att man ska ha mer än en investering inom life science. Även vi som investerar professionellt vet att av 10 investeringar så kommer en slå av dem vi har valt. 2-3 går okej, och resten blir ingenting eller faller bort. Och det är okej, vi får ihop portföljen ändå på det tänket. Men man ska ha med sig att det är svårt att välja. Och det var det jag tänkte berätta. Har ni några frågor eller så får ni gärna leta reda på mig sen. Så svarar jag gärna på det. Tack.